4 minuter. Det här är en minut som ni. Men alltså, vi kommer inte kunna komma igen. För det här är vers 2. Och så var det refräng. Och sen så slut. Ja. Tja. Gud, Jonna. En gång i tiden var en sån åsna. Han hette Åsnan. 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 Mörda Fiona. För han ville ha Shrieky. Så åsnan fly till långt, långt borta. Hon blev efterlyst av Lord Farquaad. Tja, jag är Shrieky. Och jag är åsnan. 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 Nu ska jag berätta. Ni fightade.